kommer ett av Sveriges absolut populäraste dansband. Ni vet vilka. Lasse Stefanz! Vi har bildat oss ett gäng. Några killar här på stan. Det är Bill, det är Sven, gamle Jiggen och så jag. Och vi lirar en musik som vi alla tycker om. Det är country av gammal härlig stil. Så en dag kom någon på en liten vi ett tag. Och så blev det en låt med världens drag. Så vi packade vår buss och for ner till Skara stad. Och vi spelade och sjöng våran låt och vilket drag. Och idag så står vi här med en platta i vår hand. Gamle Jiggen och hans glada countryband. Söndagsmorgonen kom av musik från en radioapparat som de glömt att stänga av. Och när listan kommit fram till sin allra högsta topp hördes Jiggen och vårat countryband. Och där spelar vi och sjöng vi från listans högsta topp. Vilket drag, vilket ös, det är världens hålligång. Klara countryband. När vi spelar vår musik vart i Sverige vi når fram är det alltid samma stil. Alla ropar efter Jiggen och hans band. Alla ropar efter Jiggen och hans band. Alla ropar efter Jiggen och hans band.